allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yay! Jag vet inte ens var det där introt kommer ifrån. Det bara kom någon gång och det vill liksom inte släppa. Men i alla fall, välkomna tillbaka till en helt ny Chiquelle-haul. Den här videon är då i samarbete med Chiquelle. Och jag tror att jag kommer döpa den här videon till haul för formlösa. För att som ni kanske vet så är jag ganska formlös. Jag tänkte så här, ifall det finns några formlösa där ute som det antagligen finns, så tänker jag så här att det här kan vara en bra video för er som kanske vill köpa lite kläder från Chiquelle och sånt. Så att ni vet. Och det är absolut ingenting dåligt med att vara formlös. Lika vackert som att vara icke-formlös. I alla fall, jag har några plagg här som jag tänkte visa för er idag. Men ifall ni vill använda min rabattkod Victoria1518 så gäller den i 5 dagar från och med att den här videon publiceras. Så skynda och fynda lite på Chiquelle. Och det här gäller allting förutom typ rea, home och beauty tror jag. Så allt från de 3 kategorierna. Så vi kan börja med den här jag har på mig. Det är en jättemysig tröja. Jag tror att jag ska flytta bak ner lite. Den här tröjan, och det är liksom så här en jättemysig tjocktröja. Den sticks lite grann, men jag antar att det går bort vid första tvätten. Som du brukar göra med sån här stickade tröjor. Men det vackra då är att i ryggen så är det helt öppet. Superfint. I love that. Ärmarna är liksom så här fluffiga och så är det typ resår. Nej, säger man resår? Jag vet, jag lär mig aldrig det. Den är bara så här jättestor och supermysig. Jag älskar den. Och nästa plagg är den här superfina tröjan. Det är liksom så här bara en... Den är inte linjerad utan den är ribbad. Ribbad heter det. Golden beige stod det. Och den är bara så här ganska slim fit. Alltså den sitter ganska tight på kroppen. Det lilla speciella då är att den har en liten öppning precis här. Superfint. På. Ni kommer se det mer på bilderna jag visar. Här är nästa tröja. Och den är också så här ganska slim fit. Alltså den sitter ganska tight på kroppen liksom. Och den är lite så här typ gulfärgad. Också ribbad. Men det lilla speciella då är att det är liksom öppna axlar. Och sedan lite längre ner på armen så blir det en snörning. Och hela vägen ner sen är det vanligt. Men på den motsatta sidan så är det liksom tvärtom. Så att snörningen är här nere och resten längst upp är det vanligt. Jättefin i alla fall. Efter det så har vi nog min favorit tror jag. Och det är så här en bara basic, ganska flowy t-shirt. Just det, jag har alla storlekar i X-smal och jag är 159,5 cm. Glöm inte de där. Mörk, lila, vinröd färg. Älskar den. Så den är så himla mjuk, så himla skön. Älskar den. Savenja. Efter det så har vi typ en till sån här ribbad. Och det som är speciellt med den här tröjan då är att här nere så går det ner, alltså det går liksom ut lite grann. Så den blir lite tjockare där nere. Men det speciellaste, det mest speciella är de här ärmarna. Alltså det är så här volanger liksom i 2 lager. Superfina och den här är också jättemjuk. De här har ni garanterat sett ifall ni har sett på en Chiquelle-haul tidigare. Men det är i alla fall så här en väldigt V-ringad tröja. Den är supermjuk och lite så här ribbad den också. Men den har lite mer mönster skulle jag säga. I alla fall superfin och I love this. Till sist så har jag ett par jeans. Och min pappa visste inte riktigt. Så han råkade tvätta de här jeansen. Som kan vara lite tajta och lite små nu. Och lite skrynkliga och så. Men jag tror att det här är mina nya favoritjeans. Det är liksom så här stepmom jeans. Så de är inte jättepösiga. Men de är inte heller tajta liksom. I love that. I alla fall. De har fickor här bak och här fram. Hatar jeans som inte har fickor där fram. Alltså det är så störande. Så glöm inte att använda min rabattkod Victoria1518. Och då får ni då 15% rabatt liksom. I 5 dagar från och med att videon läggs ut. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Puss på er.